Hej, jag heter Johan Falk. Jag är lärare på Rudbeck i Sollentuna. Här är en kort video där jag tänkte dela med mig om tankar om kursplanering och Khan Academy, en webbplats som du kanske eller kanske inte har hört talas om. Jag har, eller håller på att planera hur jag ska hålla kurs, mattekursen 1C och 2C tillsammans. Sådär. Och jag har bestämt mig för, tror jag, att jobba på det här viset. Nu ska vi se. Jag har delat in undervisningen i avsnitt. Jag har inte satt datum på de här, men de kommer följa efter varandra. Det är inte svårare än så. Och varje lektion, så någon form av ämne man jobbar med, till exempel ordning på räknesätt eller bråkräkning någon gång, så jobbar man med ett visst område i två lektioner och sådär. Jag försöker göra dem så små att hon kan få plats på en lektion, men jag vet inte om jag lyckas eller inte. Jag är inte så erfaren ännu. Men för varje lektion, för varje pass, så tänker jag att jag har någonting sånt här. Uppgifter. Minimum, det är uppgifter som man måste göra. För att räkna sig klar med det jag liksom räknar med, eller jag kräver att alla gör det. Gör man inte det så får man det läxa. Är man klar med det, vilket man förhoppningsvis kan bli på en lektion, så kan man fortsätta jobba med basuppgifter om man vill det. Om man känner att jag har kanske inte 100 koll på det här, så jag vill gärna ha lite enklare grejer. Eller så jobbar man med extra uppgifter som är lite svårare och lite mer utmanande och lite roligare förhoppningsvis också. Sådär. Rätt mycket av det här kommer från matteboken. Vi har matematik 5000. Men en del saker kommer också från det som heter Khan Academy, som är ett rätt häftigt ställe. Vi ska se här. Ordning på räknesätt. Här finns något som heter Order of Operations. Klickar man på den så hamnar man på en webbplats som heter Khan Academy. Man hamnar mitt inne i en övningsuppgift, eller övningsuppgift som heter Order of Operations. Jag ska visa lite snabbt vad det är. Ska vi se, nu har jag bara en uppgift kvar, för jag kan se. Nu ska jag räkna ut det här, 2 plus 24 genom 6, 24 genom 6, det blir 4, 2 plus 4, det blir 6, och skriver det som svar. Check här, så får jag korrekt, det var ju trevligt. Nu säger jag att jag ska räkna klart, räkna ihop det jag gjort här, men jag vill fortsätta med samma saker igen. Här, man får en lista med uppgifter att räkna på, och sen så får man grejer 144 genom 16, det är ganska svårt. Och här kan vi säga att jag räknar fel, jag säger 24 på det här. Då kan jag fortsätta gissa olika saker, 16 kanske och så vidare. Fastnar man på det här som elev så kan man få ledtrådar fram till att man får rätt svar. Sådär, 9, okej, det är tydligen 9, trycker jag in det. Ja, då fick jag ett löv här istället. Det får man om man svarar rätt överhuvudtaget. Två löv får man om man tar det utan att använda sista ledtråden. Tre löv får man om man svarar rätt i första försöket. Och det är det man vill. För att på Khan Academy så jobbar man tills man blir godkänd på en viss uppgift. Eller en grupp av uppgifter. Och det får man när man tar 10 frågor i rad. Med tre gröna rum. Svaret på första försöket, 10 uppgifter i rad. Det här gör att elever måste sitta och nöta. Tills de mer eller mindre kan det här. Elever som jag har testat här på tidigare säger att de gillar det. Inte minst, eller det blir roligare snabbt. Men inte minst gillar de det för att de blir tvungna, eller de får fortsätta jobba tills de har fattat det. Och det tyckte de inte att de fick chans att göra i boken riktigt. Inte de eleverna, jag i alla fall. Så fortsätter man så här. Får nya uppgifter. Minus 1 delat med minus 1. Det blir 1. 4 minus 2 blir 2. 2 gånger 5 är 10. 10 plus 5 är 15. Ska se om jag kan få ihop en... Visa en grej här. 24 plus 6, det är 30. Tar man ett antal uppgifter i rad. Det kommer jag nog inte lyckas med. Man kan få badges och poäng och grejer. Det är en kul grej på kakan. Vi behöver kanske inte gå in i detaljer på den här. Vad har vi här? 6 gånger 8, 40. Nej, ja. Strunt i den. Bort med. Så. En bra grej. En jättebra grej med det här. Är att jag som lärare kan se vad eleverna jobbar och är klara med. Jag kan se vem som är klar med Order of Operations. Jag kan se vem som har fastnat på det och inte kommer vidare. Jag kan se vad de har fastnat på. Jag kanske märker att det är multiplikation och parenteser tillsammans som blir jobbigt för dem. Eller vad kan man fråga dem. Det går att se sådana saker på Khan Academy, men det är schysst. Så tänker jag att jag vill ha det. Jag hoppas att det fungerar. Jag kommer förstås behöva uppdatera det här ganska mycket. Allt eftersom jag lär mig hur saker fungerar eller inte fungerar. Jag kommer försöka lyssna på det och sånt där. Det är kul. Ja,
Det är mina tankar. Jag tänker nu gå vidare och visa lite mer om Khan Academy. Vad det är för någonting. Hur man kan använda det som lärare. Det är gratis. Öppen källkod också för de som bryr sig om det. Betyder att det finns inga hakar. Det kommer inte dyka upp avgiften någon gång senare. Eller såna här saker. Det är bra grejer rakt igenom. Vi ska se. När man går till Khan Academy så ser det ut så här. Khanacademy.org heter webbplatsen. Och man kan, här finns det massor med videor. Nu, för de flesta är Khan Academy känt för att det finns massa videor. Jag gillar mest det som finns här under practice. Som är då en hiskelig massa uppgifter. Det här är mattegrejer. Om jag zoomar ut helt här så kan vi se att det finns olika grupper av uppgifter. Vi kan kolla här, adding and subtraction. Kan man zooma in på så ser man att det finns här two digit addition, number line 3 och såna här väldigt basic saker. Zooma ut en bit till igen här och gå ner. Fraction, man kan räkna med bråk, procent, funktioner, komplexa tal, cirklar. Jag har inte sett allting här än. Trigonometri, calculus finns till och med här nere. Så det finns ganska mycket grejer här. Allt passar inte perfekt in i det svenska skolsystemet direkt. Och det finns saker vi har i svenska mattekurser som inte finns med här. Och Khan Academy tycker jag är för det mesta bra. Eller det är bra för att massräkna grejer. Få basfärdigheterna i räkning. Det är inte, eller det blir ganska repetitivt. Man får inte lära sig improvisera eller klura på problem speciellt mycket alls här. Men man behöver öva på liksom det vanliga hantverket med räkning också. Och det kan Khan Academy tycker jag är jättebra för. Här kan man hålla på och räkna grejer. Man samlar på sig skills och hej och hå, badges och poäng och allt vad det kan vara. Man vill förr eller senare logga in. Klickar man logga in. Kan man logga in med ett Google-konto, Facebook-konto eller skapa ett nytt konto här på Khan Academy. Alla på Rudbeck har ett Google-konto för sitt mail, sin mail, så det kan vara fiffigt att använda det. Jag är redan inloggad på mitt mailkonto. Så då märker den här det och säger, du är inloggad här, vill du tillåta att vi liksom kopplar ihop det med Khan Academy och det här kontot? Jajamän, säger jag. Tillåt och kom ihåg dessutom. Så, där. Nu vet man att jag är Johan Falk. Och saker jag gör här sparas liksom och kom så ihåg. Jag kan säga att jag har redan 166 poäng här. Om man vill att läraren ska kunna se vad man gör så måste eleverna lägga till dig som lärare, som coach. Och det gör man genom att gå till sin profil. Och sen så går man ner till det som heter coaches i vänster linjen. Och sen så lägger man till ID på sin coach. Mitt ID, eller ID:t är ens e-post på Gmail. Det vill säga e-posten du har fått via Rudbeck. Jag har en annan här också. Den heter johan09028@gmail.com. Privata historia. Lägg till den. Och då kan jag från mitt andra konto här se vad som händer på den här, för den här personen. Jag ska visa en sak till innan vi är klara. Det blir en ganska lång video. Hoppas du står ut. Nu är jag inne på med mitt lärarkonto på Khan Academy. Klickar jag på coach så får jag se en jättetrevlig översikt. Här. Det finns massa olika saker man kan kolla på. Det är bra. Jag ska bara visa en grej. Här kan vi se hur mina elever har jobbat med olika uppgifter. Om vi kollar den här till att börja med. One digit addition. Folk som har jobbat med det. De här är klara med det. Har klarat av det. De här har gjort det för så pass länge så att de borde nog repetera det här. De här personerna har inte börjat ännu. Här kan vi säga Jofa. Här är mitt Rudbeck-konto då. Jag har inte, det kontot har inte börjat räkna ensiffriga additioner. Kan man scrolla ner. Och det finns också, det kommer jag inte gå in och visa. Men det finns, det kan bli rödmarkerat också. Där har man hamnat på struggling. Det betyder att man har fastnat någonstans. Den eleven verkar inte komma vidare själv. Och det är ganska bra som lärare att få se sådana varningstecken. Så man kan ta itu med det. Och liksom, det finns massor med olika uppgifter man kan jobba med. Det svåra är lite grann, det som tar tid lite grann är att hitta bra uppgifter på Khan Academy. Men det kan man ju göra också. Ja, det var det.
Hoppas du tycker att det här verkar vettigt. Jag kommer fortsätta med att lägga in såna här Khan Academy-uppgifter där jag hittar dem och passar i matte 1, 2 och C. Och jobbar vidare med den här kursplaneringen jag har. Den är mer eller mindre tom nu. Jag har första veckan och lite till färdigt. Men det finns tid kvar att planera, så det är skönt. Ja, skriv gärna en kommentar eller hör av dig till mig eller vad du nu vill. Om du tycker att det här verkar användbart eller har idéer eller frågor eller vad du nu har. Khan Academy är bra grejer. Och du, förresten, du kan få se en sak till på YouTube. Det var inte dit jag ville gå. Vi går på YouTube här istället. Om man söker Khan Academy och Academy och matteundervisning, så får man upp en del videor jag redan har spelat in om hur man kan använda Khan Academy i matteundervisning på svenska. Det finns en miljard andra videor som har att göra med Khan Academy. De allra flesta Khan Academy-videorna hostas på YouTube, så att de finns här allihopa. Men här kan du få se lite mer om du är ivrig redan. Så, det var det. Till slut. Ha en trevlig kväll. Vi ses någon annan dag. Hej då!